er. Idag tänkte jag göra en Q&A. Dels har jag fått kommentarer på jag har fått frågor på Facebook och Instagram som jag tänkte att jag skulle svara på i en video. Första frågan är, hur ser din skrivprocess ut? Skriver du en synopsis eller kör du bara på? Jag gör en planering. Sen så skriver jag mitt första utkast. Redigerar det, skickar det till testläsare. Redigerar det jag får tillbaka av dem. Skickar det till lektör. Och redigerar igen. Det är väl den korta och snabba förklaringen på den frågan. Så nej, jag gör ingen synopsis utan jag gör en grövre planering. Den här som ni har sett i några videos. Den ser ut ungefär så här. Jag har skrivit in deras scheman och när det ska hända någonting. Om de ska iväg på en klassresa eller om någon ska förlora oskulden eller sånt, så skriver jag det på den dagen. Sen är inte det säkert att det händer just efter min planering, utan sen ser jag lite vart skrivandet tar mig när jag väl sitter vid datorn. Fråga nummer 2 är, hur ofta och hur länge brukar du sitta när du skriver? Och den berg- och dalbana. Mitt arbetsschema är en berg- och dalbana, så jag kan inte riktigt planera in när jag ska sätta mig och skriva, utan jag tar den tiden jag kan helt enkelt. Jag kan inte riktigt planera in den här dagen ska jag sitta och skriva, för att då ringer någon av mina chefer och säger, vill du jobba idag? Och när man jobbar som jag så säger man inte nej, för man vet inte nästa gång, de kanske inte ringer nästa gång när du vill jobba, när du kan jobba, när du har tid att jobba. Så ja, därför har inte jag några specifika tider eller specifika längder på tider som jag sitter, utan jag tar det som det kommer helt enkelt. När började ditt skrivintresse är fråga nummer 3. Jag har sedan dagis suttit och hittat på historier. Jag ritade gubbar och så gjorde jag sån här fusktext, för att jag kunde ju inte skriva. Så jag satt och gjorde så här krusiduller, eller vad man ska kalla det, in till de här bilderna då. Och om jag inte minns helt fel så satt jag även och pratade med mig själv under dessa stunder då jag satt och liksom pratade ur historien. Ofta handlade det om en prinsessa och ett skelett. För min prinsessa blev aldrig kär i en prins, utan det var skelettet som av någon anledning var den stora kärleken. Don't ask me why. Och jag har även kvar några av dessa, men jag vet inte riktigt vart de är någonstans. De är nedpackade i någon låda. Fråga nummer 4. Vad har du för skrivrutiner eller skrivschema? Jag har inga. Alltså, jag skriver när jag får möjlighet. Inte alltid när jag är hemma, för att ibland när jag är hemma så fastnar jag väldigt lätt i serier eller YouTube eller så. Så jag är väldigt duktig på att skjuta upp mitt skrivande, det kan jag vara ärlig med. Men ibland så bara flyter det på när jag har möjlighet. Så jag har inget schema för mitt skrivande i dagsläget. Men se till att prenumerera på kanalen och supporta mig, så kanske det ändras i framtiden. Fråga nummer 5 är, vad driver dig i ditt skrivande? Och den här frågan är jättesvår för mig. För som sagt, jag har velat skriva sedan dagis. Men jag har nog inte riktigt förstått varför. Jag har en stor envishet när det kommer till skrivandet. Men
jag är inte riktigt 100% säker på varför. Ibland känns det som att jag är dum i huvudet och jag borde lägga av och skaffa något bättre fast jobb som jag kan bygga en framtid på istället för att pusha mig att skriva. Har tänkt så väldigt många gånger och att jag borde slänga bokmanuset i papperskorgen och kanske plugga till någonting vettigt så jag kan tjäna bra med pengar och bygga hus, skaffa familj, hela den biten. Men det är någonting som gör att jag inte kan sluta. Och jag kan inte riktigt svara på varför. Eller vad det är. Det är väl någon... Alltså det... Ja, nej. Livet kanske skulle vara lättare om jag hade något fast jobb och fast inkomst och kunde bygga mitt hus eller flytta till hus och hela den balletten. Men samtidigt så är det någonting som gör att jag kan inte ge upp. Det kanske är skitkorkat. Nej, men det kanske inte är den smartaste vägen att gå. Men det känns som att det är den vägen jag måste gå. Och jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det. För jag vet inte själv hur jag ska förklara det. Eller varför. Men det bara är så. Fråga nummer 6. Hur tar du dig ur skrivkramp? Skriver. Skrivkramp för mig är när jag fastnar i en serie. Eller på YouTube. Eller... helt enkelt inte ta tag i mitt skrivande. Så att ta sig ur skrivkramp för mig är att sätta sig ner och faktiskt skriva. Fråga nummer 7 tror jag vi är på nu. Hur hittar du bra skrividéer? I vardagen. Jag drömmer väldigt mycket. Så när jag vaknar ibland från någon konstig dröm så antecknar jag ner det. Sen tänker jag väldigt mycket. Alltså jag sitter och dagdrömmer väldigt mycket. Och det hjälper. För eftersom det så får man upp en idé. Och så, ja men det här måste jag skriva ner. Och så skriver jag ner den. Så i vanliga vardagen kan det bara slå till en idé. Eller i mina drömmar. Fråga nummer 8. Hur länge har du skrivit? Den här frågan var jättesvår att svara på. För att jag har hittat på historier sedan dagis. Men jag anser inte att jag har haft någon liksom skrivrutin. Förrän den här boken som jag jobbar på nu. Och den började på under 2016. Om jag inte minns helt fel. Men jag skrev klart ett bokmanus innan det, som jag började på 2013. Som jag även skickade in till förlag, men fick nej. Vilket jag inte tyckte var så konstigt, för att det var mitt första färdigskrivna bokmanus. Så jag tänkte liksom, men då tar vi nästa. Men just att få in, alltså hur länge jag har skrivit, är så svår fråga att svara på. För att nu skriver jag ju liksom mer, alltså mer strukturerat, mer målmedvetet, mer. Medan jag har hittat på historier sedan dagis. Men jag skulle säga sedan 2016. Jag tror vi är på fråga nummer 9. Vad är lättast och vad är svårast med skrivandet? Det jag tycker är svårast är faktiskt att sätta sig ner och ta tag i och skriva när jag är hemma. När jag är ledig och har en hel dag så brukar jag vara väldigt seg på morgonen. Ta mig väldigt lång tid upp ur sängen. Sen sitter jag och tittar på serier samtidigt som jag äter frukost. Och sen, oj då, en serie till. Och så bara, men jag ska bara titta lite till. Och så tittar jag lite på YouTube och så kollar jag lite Facebook. Och så, ja. Sen, oj då, nu måste jag äta någonting igen. Och sen efter ett tag så blir det så, nu kommer Anton hem. Så vi måste ju äta middag. Och nu är ju klockan ganska mycket.
Så jag kanske skriver imorgon istället. Så, ja. Det är det svåra med skrivandet för mig, att faktiskt ta tag i att göra det. Men det blir lättare och lättare och jag jobbar på det. Och det lättaste för mig är när jag verkligen satt mig ner och lyckas komma igång med skrivandet och det bara rullar på. För det gör det ganska ofta när jag väl sitter ner och verkligen tar mig tiden och trycker bort rastlösheten, för jag kan bli ganska rastlös och sitta still. Ibland i mitt skrivande så behöver jag ta pauser. Skriva en stund, göra någonting annat, skriva en stund, göra någonting annat, för att jag inte ska bli jätterastlös. Men när jag väl satt mig ner och började skriva så brukar det bara flyta på. Och det är väl det som är det lättaste. Men det var alla de frågorna som jag har fått hittills. Har du några fler frågor så kommentera gärna. Med idag är det 16 dagar kvar tills NaNoWriMo börjar. Och jag har köpt en ny dator. Den här kommer inte innehålla Netflix. Jag håller på att... jag ska köpa ett redigeringsprogram till mina videos också. Så att jag kan både skriva och redigera på den datorn. Men det jag har kvar att göra med boken innan NaNoWriMo börjar är att redigera in den här pyttelilla högen. Och sen läsa igenom det här. Och redigera in de förändringarna jag gör efter det. Och sen är det dags att börja skicka till förlag. Och jag borde ju hinna med det här innan 1 november. Så jag är ledig idag. Tänker sätta mig ner och börja redigera just nu. Medan den här videon laddar upp på datorn. Så, vill du följa med i min resa? Har en liten speciell Halloween-video planerad. Glöm inte prenumerera och trycka på den lilla ringklockan. Så syns vi i nästa video. Hej då!